ska få vara på Dolly Style. Kolla så glad han ser ut. Kolla. Happy face, happy face. Kolla in. Det är mycket folk. Folk. Så vad sägs då, David? Hur nöjd är du på en skala från 1 till 10? 10. Det börjar alldeles strax. Mamma har köpt den här. Ja, just det. Vi får visa. Oj, fel håll. Fel håll. Förlåt. Du köpte en bok. Här. Och sen en affisch där, men den kan vi ta upp sen, för att han ska få dem signerade också. Han ska ju träffa dem och få dem signerade. Så vi kanske får göra två delar av det här på något sätt. Eller lägga ut dem direkt efter varandra, beror på hur... Men du kan lägga upp två videos samtidigt. Ja, jag vet. Men det börjar kännas som att det börjar ta sig. Nu är det 10 sekunder kvar. Ja, nu börjar det. Mina damer och herrar, hjärtligt välkomna ska ni vara till Cirkus Brasilia. Hur mår ni allihopa? Har alla köpt på oss en Dolly Style slush nu då? Lite korta grejer jag vill berätta innan vi kör igång föreställningen. Efter föreställningen så har vi den utgången där, om alla kan titta dit. Den kommer vara öppen. Och det är den utgången som gäller när man ska gå till signeringen och till shoppen. Det är alltså samma kö till signeringen som till shoppen. Ni får gärna ha betalmedel förberedda så det går snabbare. Ni behöver inte stressa för att alla kommer få träffa tjejerna. Ni som inte ska till poppen och som inte ska till signeringen, ni väljer den utgången där. Vi använder alltså inte ingången. Är alla redo? Ja! Då kör vi! Thank you.
oj. Det kan man ska gå igen då. Ja. Nej. Okej, jag ger en chans till. Mår ni bra eller? Ja! Så fint. Så att nu har ni satt ribban för volymen ni ska sjunga med då. Det var det jag ville dubbelchecka sådär. Så nu har vi det avklarat. Hur mår vi? Det är varmt. Wow. Superduper varmt. Och varmare kommer det bli, men det gör ingenting. För det är så värt att få sjunga och dansa tillsammans med. Och det spelar egentligen ingen roll hur varmt det är i det här tältet. Idag utan vårt tältet är det väldigt varmt. Men om man har så mycket kärlek som vi har här inne tillsammans så är det alltid varmt, eller hur? Så är det faktiskt. Och det är jättekul att äntligen få vara på Gotland. Det är wow. Så fint här. Tack för att du får komma hit! Precis. Hela kroppen nu. Ja, jag ställer den lite speciellt faktiskt. Man får en halla. Oh, kul! För vi är faktiskt första stoppet efter våra musikalskontroller. Så att vi har liksom energin på topp här uppe. Och vi hoppas att ni har det också. Att vi bara köttar, sjunger nu i rummet. Och bara släpper loss igen. Inte tänker så mycket. Det tycker jag låter jättebra. Perfekt. Vad säger ni? Ska vi bara köra igång och glittra lite kanske? Jag är så beskattad.